Zlatan, du besökte ju Qatar under VM. Vad tycker du om landet och vad tycker du om mästerskapet som arrangerades där? Fantastiskt. Var hur grymt som helst. Jag menar, jag och familjen var där i 2 dagar. Organisationen, 10 poäng. Upplevelsen, 10 poäng. Matchen, 10 poäng. Publiken, 10 poäng. Maten, 10 poäng. Resan, 10 poäng. VM, 10 poäng. Allt var 10 poäng. Vad ville du höra? Något annat? Fortsätt. Nej, men det är klart att man blir nyfiken. Det har ju varit mycket kritik mot landet och alltså brott mot mänskliga rättigheter och så. Då är jag givetvis nyfiken på att höra hur du såg på landet och på VM i stort. 10 poäng.